はい。Jag vill börja med den här videon att säga grattis Kajsa till hittills längsta videon. Grattis. Och sen vill jag säga att jag är lite avundsjuk på Kajsas liv. Hon verkar ha ett lite mer socialt och händelserikt liv än mitt. Jag är inte en rolig människa. Typ nu. Nu är jag nere hos min familj i Ulricehamn. Vad gör jag? Jag är hemma. Själv. Nej, okej, jag är inte själv. Anna är nere och kollar på TV. Mina vänner vill inte träffa mig. Men jag ska träffa dem imorgon. Och så ska jag jobba. Och så ska jag bli rik. Och så ska mitt liv bli bra. Jag kom ner hit till Ulricehamn igår. Och jag ska bli en mer social människa. I promise that. Jag kan förstå att det inte är särskilt jättekul att se mig, bara mig i alla mina videos. Medan alla andra ligger upp så här. Filmer där de har varit på fik med alla fina kompisar. Och jag bara står ensam vid min vägg och ser bra ut. Jag menar det ser glad ut. Men vi kan ju säga att jag ser bra ut också. Så har vi det översäkert. Och Estelle. Alltså, jag förväntar mig så här någon typ så här Desiree, Elisabeth eller Lilian. Eller sånt där namn. Och så kommer Estelle. Alltså jag känner bara så här, jag är glad för hennes skull. Och jag är stolt över vårt kungahus beslut över namnvalet. Jag bryr mig inte så mycket egentligen om Sveriges monarki. Men det känns bra ändå. Jep. Veckans stela händelse. vi hade en rast på en lektion så sa han att han skulle gå och kissa. Och så kom han tillbaka sen. Och så frågade jag, var det skönt att kissa? Och han kollade på mig och sa såhär. Ja. Och jag sa, men varför frågade jag det? Sån här frågar man en lärare om det var skönt att kissa. Bara undrar. 1. Jag saknar Hanna. Mucho grande. Även om hon har haft väldigt exceptionella vikarier den här veckan så... Hanna, kommer du hem snart? Kommer du hem snart? Please. 2. Kajsa, kommer du på ungdomsgruppen på onsdag? För jag vill att du ska komma så du kan filma. Och så att du kan filma mig så att alla här kan se mig i sociala sammanhang. Så att de inte tror att jag är en heter det enstöring? Heter det enstöring? Ja, det gör det. Som jag faktiskt egentligen inte är. Jag vill inte att ni ska tro att jag är en sån tråkig människa. Nej. Ja. Yeah. Jag kan berätta om min helg. Den är väldigt kort. Jag har inte mått så bra. Det började med att... På lördag morgon så sa jag den att men nu ska vi börja packa ihop vår lägenhet innan vi flyttar. Eller ska vi flytta ihop så eftersom jag skulle åka ner till Ulricehamn. Och så skulle hans föräldrar komma på lördag runt lunchtid. Och när jag vaknade kände jag bara så här. Jag mådde inte så bra. Jag var lite illamående och så det var lite hemskt när hans... föräldrar skulle komma och hälsa på och det var jättehemskt och sen skulle vi gå på bio och vi skulle äta ut och sådär. Men det funkade bra till slut. Jag spydde inte mer än nödvändigt. Jag vet inte varför jag sa det där för ni vill inte veta det. Men det är kul. Och sen så åkte jag med dem ner igår. Hans föräldrar alltså. Yep. Och vi var och såg, vi var på bio lördags och så såg vi The Iron Lady. Och alla ni som har tänkt att ni ska se den, se den. Och alla ni som har tänkt att ni inte ska se den, se den. Meryl Streep, hon fick en Oscar. Var det för bästa roll? Ja, det var det. Eller bästa kvinnliga roll. Hur som helst. Hon var fantastisk. Hon var helt fantastisk. Helt magnifik. Se den filmen, för den var väldigt fin och väldigt hemsk. Och... asbra och så mäktig. Och jag vet inte, alltså det var antagligen för att jag var lite sjuk och lite så här små. Men jag satt och grät under hela filmen. Så fort hon så här sa någonting fint och eller något så här mäktigt. Så var det så här. Det var lite jobbigt. Men det var fint. I slutet var det dock assorgligt. Och Slughorn är med i den filmen. Vilket är ännu större anledning till att se den. Så att. Ha en bra vecka. Ses vi.